Välkomna tillbaka till Gärdsjöbanan och välkomna hit då. Tack så mycket. Ann-Sofie och Lax-Erik. Ja. Ja, det blev lite uppehåll här. Ja, vi fick ju vara borta en stund. Det var någon som slingrade sig in i Eriks liv kan man säga. Ja, två stycken. Två stycken, ja. Erik blev ormbiten och så vi har haft ett uppehåll på ett tag. Mm. Därför har vi saknat dem i tv-rutan kan man säga. Men det sista vi gjorde, det var ju hemma hos oss, på gården. Mm. Och vi testade hur Erik reagerar på pil och båge. Ja. Men nu är ni ju här på Gärdsjöbanan. Mm. Och då ska vi gå igenom lite och titta lite på vad är Eriks uppgift här? Mm. Det blir spännande. Se om man fixar det då. Ja, de kom ångandes genom skogen kan vi säga. För som det är nu så har han monté-utstyrseln på sig. Den han hade senast han var ute på en tävlingsbana. Och det var monté. Ja. För ett och ett halvt, förra året var det? Ja, ett år sedan. Exakt nästan. Ja. Då var ju ni till och med. Jajamän. Mm. Ylva som är bakom kameran tog lite bilder som var fina då. Ja. Men idag så ska vi se hur det går då. Ja. Vi lär oss rutinerna runt beridna bågskyttet. Sen får vi se vad du väljer att ha för utrustning på. Ja. På Erik. Jag har du funderat någonting? Ja, jag tror vi ska plocka av grejerna, ja. Köra. De här monterprylarna. Ja. Ja. Köra lite bettlöst då. Ja. Mm. Utan sadel kanske. Barbacka också. Ja. Ja, varför inte? Vi kör med halsring. Ja, David tyckte jag skulle slänga av grejerna och köra halsring. Ja. För det har jag gjort förut hemma. Ja. Men då sa jag, då sticker han hem och jag hänger efter som ett snör i svansen. Ja, ja. Kanske inte idag, men nej, någon annan gång. Jo, jag tror det. Men vi tar och dressar om lite grann och så sätter vi igång. Kikat lite på vad vi gjorde här med förra teamet säkert. Att här uppe ska det ju vara lugnt och mysigt och här får de jättegärna äta en liten stund. Ja, jag ser att han tar för sig. Ja, han har förstått det också. Han har också tjuvkikat. Ja. Det är bra, Erik. Så det kommer han få göra varje gång som ni kommer tillbaka från banan. Okay. Stanna här på samma ställe, någonstans inom den här lilla fyrkanten uppe vid start. Ja. Och så får han äta lite. Okay. Och här kan du passa på att andas. Ja, det behövs. Ja. Här kommer vi prata lite om hur det kändes. Du kommer få nya instruktioner. Du har möjlighet att ställa frågor och så vidare. Okej. Okay. Ja. Så att nu ska ni få er en första uppgift. Ja. Ann-Sofie, vad ska vi hitta på? Och så skrittar ni på lång tygel hela vägen bort. Och så ses vi här igen. Okej. Okay. Varsågoda. Då kör vi. Jag kom ju inte ens in i banan. Ja, det är ju det är första gången alltså. Då lägger du ner tyglarna där. Och slappnar av. Känner du att du kan släppa där efter ett tag så gör det.
hästar är lugna hästar. Vad bra. Lugna hästar är lugna människor. Ja. Så det blir lite win-win här uppe. Det blir det. Det gick ju också väldigt mycket lugnare bara nu andra gången på tillbakavägen. Ja, det gjorde det. Hur kände du att han lyssnade på din röst? Ja, han lyssnar ju så där. Ja. Han lyssnar egentligen, men han inte alltid han vill lyssna. Nej. Då bara kopplar han lite av, men ja. Han lyssnar här till bipa. Då fick jag ta lite igen. Ja, men det var inte mycket du behövde ta. Nej, det var det inte. Utan det han lyssnar ju ganska bra. Ja. Jättebra. Vi fick lite tempoökningar där. Ja. Vad kände du spontant? Jo, men att han skulle gå igenom tekniken. Ja. Kommer en liten mygga och så sätter den sig på honom. Ja. Vad gör han då? Då gör han så. Exakt. Hästar är ju jättekänsliga. De känner ju flugor och myggor. Mm. Och när vi sitter på dem så känner de alla små muskler som vi har. Som vi inte ens tänker på att vi har. Nej, men som vi känner att vi har när vi rider långt, till exempel. Ja. Men här, nu när du lägger på den, så kan det vara så att det sker en liten balansförändring på i din kropp som han känner. Så då ska han gå igenom staketet. Och därför så kommer vi tillbaka till det här, han ställer frågan. Ska vi gå här? Ska vi gå här, ja, säger han. Och då är det lite det här... Exakt, kille. Vi svarar, vi börjar svara viskande. Och sen, om han inte lyssnar på svaret, så pratar vi lite högre. Men nu vart det lite så här, och då får ju hans svar också, på samma vis. Nu har ni känt på en bredden båg skyttebana. Det var ju något nytt. Och lite rutiner. Ja, lite rutiner, och inte bara hejvilt. Full fart framåt med. Ja, full fart framåt. Det gick ju lite snabbt i svängarna, men det... Ja, men det är just det han kommer ifrån. Mm. Det är ju precis som du känner. Ja. Att när man vände upp på startvolten så... Ja, och vi vände ju upp åt samma håll på banan här. Ja. Så han tror ju att vi ska starta i vägen. Det är därför han bara... Ja. Så men det är en utmaning för oss båda. Ja. Så det är, du har fått lite hemarbete. Ja, vi får hemma och träna lite. Ja. Gick det som du hade förväntat dig? Ja, det tycker jag. Ja, fast jag hade förväntat mig att han skulle hoppa och studsa och springa lite mer. Så han var ju lite... Är du besviken? Nej, jag höll ju på att ramla av på vägen hit. Så. Ja. Det höll på att bli en rätt så snygg entré. Vi fortsätter härifrån nästa gång. Ja, det blir spännande. Jag tror Erik tycker det med. Ja, och till er som tittar där hemma, fortsätt. För det här kommer att bli väldigt intressant med alla tre ekipagen. Så till nästa gång då. Hej. Hej då.